Hej allihopa, välkomna till Hej, nu är du med mig. Idag ska jag till Tyskland och det är mycket bra. Jag kollar på klockan, om ni ser. Den är 9:20. Rätt tidigt på morgonen. Vi kan börja videon med att ta en liten ratata. Så, kurval med en hand. Så vi får den, en. Oh, nice! Twitter! Och varför skulle jag kasta in ta en ratata där? Jag ska göra en grej i Pokémon Go som kallas att jag ska evolva en Pokémon som en Magikarp, men inte vilken Magikarp som helst, en shiny. Okej, nu ska jag, den heter shiny. Här är alla mina shinysar. Här har jag en shiny Duskull. Den kanske vi kan evolva i Tyskland. Och här är shiny Magikarpen. Jag ville evolva den. Den har dålig IV. Men vi gör det för skojs skull. Jag har tre Gyarados efter det här. En shiny Gyarados. Oh my god. Här är den! Holy moly! En shiny Gyarados. Hur mycket? 2232. Bite och Crunch. Sämsta motsätten. Tror jag. Den är ju shiny. Oh my god. Den är nice. Kolla här, om man går in på mina bästa så är shiny Gyaradosen där. Bland de andra bästa. Oh my god. Jag ska power upp den. Jag har bara 5 Magikarp candy. Nice. Ja. Yeah. Men jag ska till Tyskland nu. Vi går typ om en timme så är vi vid triangeln och ett tag. Men vi ses då. Hej allihopa, nu är jag på stationen Triangeln. Triangelstationen. Här ska jag åka tåg till Danmark. Sen till Danmark och åka bort till Tyskland. Sen Tyskland till, ja, Tyskland igen. Till Lübeck från Hamburg. Tror jag det var. Nu kommer tåget. Yeah! Nu har jag suttit på 2 timmar i det här tåget. Fullproppat. Inte nice. Men nu är vi framme i Köpenhamn. Så nu är jag i Köpenhamn nu. Så vi, ja. Vi ska byta tåg till ett annat tåg som går om en halvtimme. Vi är i Danmark! Hej, nu har jag klippit i 2 timmar. Nu är jag här i Danmark. Rødby heter det typ. Vi ska ta en båt till Tyskland nu. Och tåg jättelänge nu. Tåget ska gå på färjan. Den kör in så i färjan, tåget. Sen går vi upp i... Nej, tåget kör in i färjan. Sen går vi upp i färjan, är där i 45 minuter. Sen är vi i Tyskland. Sen åker vi tåg till Lübeck. Bevis på att jag är i Danmark. Där, danska flaggan. Nu kör vi på båten. Ser ni där, här kanten som vi ska köra in i? Oh my god, nice! Oh my god, som det låter! Shit. Det är jättekonstigt ljud. Det låter som typ något släpas på marken. Nu är vi inne i båten. Oh my god. Det här är läskigt. Lite. Nu stannar tåget. Däck 3. Mot Tyskland. Nice. Nu ska vi gå på båten. Vi är redan på båten. Här ska vi gå nu. Oh my god. Ni hör kanske inte mig. Oj. Vi är på båten. Jag går upp för en trappa. Jag säger typ allt vad jag gör. Kolla. Nice. Båten kör. Okej, vi är ute på havet nu. Här är båten. Shit! Nu ska vi till Tyskland. Yeah! Kolla här. Här är en annan båt. Här är den. En annan båt. Som är här. Nu kommer den här stolpen i vägen. Men kolla, det är en båt.
Nice. Så ni. Här är den. Den som jag åker med. Inget sponsrat. Bara naturellt. Vad man nu ska säga. Nice. Yay! Kolla på klockan. Vi börjar 19.20. Nu är den 14.00. Klockan 2 är den. Vi är snart framme i Tyskland. Jag är ute på däck nu. Oh my god, det blåser jättemycket och det är jättekallt. Nu har jag varit på båten i 45 minuter. Så nu är jag i Tyskland. Yay. Nice. Vi försenade en timme. Tåget har stannat här. Det var en grej som inte funkade. Någon sån där säkerhetsgrej. Så vi fick köra till en annan station. Som tar en timme extra. Så nu är vi försenade. Någon gång på resan måste det hända. Nu är vi en till halvtimme försenade. Oh, ett mejl. Men vi är jätteförsenade. Vi är 2 timmar försenade. Tåget har stannat här, vi vet ingenting vad som hände. Men det är 2 timmar försenat. Inte bra. Äntligen, nu säger de något. Det har gått 2 timmar och en kvart. Haben eine Lösung, wie wir hier mit Bordmitteln diese der regionalen 90 minuter till bussar kommer som ska hämta oss och sen en timme med buss. Det blir typ 5 timmar försening. Vi är jätteförsenade nu. Inte okej. Varför ska det här hända nu? Klockan är 4:15. Och vi skulle vara framme för typ en timme sen. Och vi, ja, jättelång tid till. Så nu är vi jätteförsenade. Inte bra, som vi har sagt 5 gånger innan. Så, ja, det. Nu kommer vi bli försenade. Det kommer inte vara nice. Så jag vet inte vad jag ska säga, men vi ska leta lite Pokémon nu. Tåg-wifiet funkar inte, så vi kan inte leta Pokémon. Det skulle vara något datafel som hade inte hänt på 20 år. Så man visste inte vad man skulle göra. Så det kommer komma bussar om 80 minuter och hämta oss här. Och sen åker till Lübeck. Och sen går vi till hotellet därifrån. Och sen är vi framme. Men det tar mycket mer tid än, ja, enligt planerat. Ny ändring. Det kommer komma ett tag som kommer ställa oss framför. Så ska vi på det. Vi vet inte när det kommer. Äntligen har tåget kommit. Nu ska jag åka det till Lübeck där vi hotellet är och då är vi framme. Det tar typ en timme med tåg. 50 minuter skulle vara typ. Här har jag varit i Fermanbo i 3 timmar. Nice. Här är det tåget vi ska åka med. Det är det gamla som jag har varit i. Det gamla Öresundståget mot det här nya Lübeck-tåget. Okej, nu är vi på andra tåget. Så nu ska vi åka till det andra. Mot Lübeck. Okej, nu har det gått en timme. 1,5. Vi är 3 timmar försenade. Men vi är i Lübeck. Fullt med människor här. Men nu ska vi gå till hotellet. Yay! Vi är framme. Nu är vi framme på hotellrummet. Så nu är jag i Tyskland. Men glöm inte att prenumerera, likea och kommentera. Så hej då!